Och då spelar man match på ett träningsläge som är en vecka, så får man lägga kanske dagen före på och inte träna så mycket. Och så dagen efter så är det samma sak, och då har det gått tre dagar på en vecka där man kanske mister mycket träningar istället för, och då får man bara en match då. Så att vi har valt att fokusera på att vi ska träna ordentligt. Ett mer effektivt upplägg då? Ja, vi hoppas ju det. Vi hade det i fjol när vi var i Kroatien med en vecka där vi i och för sig knuffade in en match där, men det var liksom en match där vi kunde vädra alla spelarna. Så att vi tycker att det viktigare är att vi får komma ner och träna ordentligt än att spela en match. När HIF kommer hem från träningsläget återstår tre matcher innan den allsvenska premiären. Conny Karlsson vill såklart få fart på anfallsspelet så här nära premiären, och frågan är ju om det ansluter en ny anfallare lagom till lägret. Ja, i den här branschen så vet man ju aldrig. Det går ju blixtsnabbt allting, och jag hoppas ju att vi kan kanske hitta någonting som kan vara med oss där nere, för det hade varit en perfekt start för eventuellt en ny spelare. Känns det som att det är nära förestående? Ja, det, som jag sa, i den här branschen så ibland så är det iskallt i flera dagar och så helt plötsligt bränner det till. Så att jag kan varken säga ja eller nej på det, för att, men som sagt, vad vi, Jeppe jobbar för högtryck på att hitta någonting här.